Ja, vi får in en händelse här 16:15. Då är det en person med anknytning till en familj som berättar att mannen i familjen inte mår riktigt bra, att han har hotat och skadat sig själv. Och när ni kommer fram till platsen, vad möts ni då av? Ja, då går vi fram till huset där med hjälp av pikén, för vi vet ju inte hur det ser ut där inne. Det kan vara så att mannen var beväpnad eller något skjutvapen eller liknande. De bedömer situationen. När de har bedömt den som lugnt så går de in i huset och anträffar tre personer allvarligt skadade. Sonen i huset, en liten pojke, uppvisade svaga livstecken. Han fördes direkt med ambulans till sjukhus, men tyvärr gick inte hans liv att rädda. Då finns uppgifter om att man stormade fel hus, utan man tog grannens hus istället för det huset där det verkliga dramat hade utspelat sig. Ja, vi fick två adresser, eller rättare sagt två nummer på samma gata. Och då drog man fram till båda husen. De låg väldigt nära varandra. Först gick man fram till det ena. Då gick man in rätt så snabbt eftersom man bedömt att läget var sådant att man kunde gå in. Samtidigt så hade man koll på det andra huset. Och efter ett tag gjorde man bedömning att man kunde gå in även i det. Varför gick man inte in i det andra huset ganska omedelbart när det fanns kanske indikationer på att det fanns skadade där? Ja, det är ju bedömningssak. Är det så att mannen exempelvis är beväpnad med ett skjutvapen eller liknande, det vet vi inte. Det finns ju risk att han dels skadar sig själv, dels skadar eventuellt andra familjemedlemmar eller eventuellt oss eller tredje person. Ja, tyvärr så är det ju betecknat som en tragisk familjehändelse. Men det är rubricerat som mord, men man får ändå säga att tyvärr att det är en familjetragedi.